nu tillsammans med min kära bror och hans kära hustru och äter en otrolig paella i kretsen av min fru, min dotter, vår dotter, vår son och Tanja Donner, gäst från Åland. Välkommen i vår familj sedan länge. Detta ska bli en stor dag i mitt liv. Ja. Ja, bravo! Perfekto! Tacka! Våren är förskott. Ja visst. Padron.